15.50 på internet finns en klocka som visar i vilken takt jordens befolkning växer. Klockan 9.50. Bara penna. 9.50 så hade jordens befolkning 6 miljarder 855 miljoner 689 tusen 927. Sen 9.55 då har vi 6 miljoner 855 miljarder 6 miljarder 855 miljoner 690 589. Och ser ni här är att bara 5 minuter, så på 5 minuter om jag tar skillnaden mellan dessa, alltså 9 minus 7 är 2. Och sen 6. Och sen lånar jag då med 15. Det blir 6. Sen ser ni att den är, blir här 0. Och den blir 0. Allting blir 0. 662 personer. I 5 minuter. Så i 1 minut. Så har vi 662 dividerat med 5 personer per minut. Och det motsvarar 662 132,4 ungefär personer per minut då. Så om vi har 130, ja, jag kanske kan skriva hela den där. Så vi har 662 dividerat med 5. Det här är per minut. Så om vi vill ha per timme, då bestämmer vi med den 60. Så har vi 662 multiplicerar med 60 dividerat med 5. Så har vi 7944 personer per timme. Så har vi 7944 per timme. Om vi vill göra den till per dygn, så multiplicerar vi med 24. Så förstår ni kanske nu. Och sen multiplicerar vi med 365. Det blir per år. Så multiplicerar vi med 24. Och sen med 365. Så får vi 69 miljoner 589 tusen 440 personer per år. Det är ungefär 70 miljoner per år. Ökningen då. Det är många. Mycket folk blir det.